God afton och välkomna till Göteborg. Idag är det den 18 maj. Och som ni hörde av Rapport nyligen så har tre chefer vid Sveriges Radio avgått idag. Fortsätter de i den takten så kan ni ju lösa vissa besparingsproblem. Ja, 18 maj, vad händer mer idag? Lill-Babs fyller 30 och Jönköping 700 står det här. Eller om det är tvärtom. Ja, kungaparet har ju varit i Jönköping idag och ätit lunch och det har ju föregåtts av vissa problem. Det fanns till och med förslag om att kungaparet själv skulle betala lunchen. Så det är inte bara Jönköping som fyller 700 år, även Grönköping får vara med på ett litet hörn. Och igår var det 17 maj i Norge och vi gratulerar i efterhand. Vi är nog lite avundsjuka på Norge för att det här 17 maj-firandet, det tycker vi nog är ganska stiligt i alla fall. Apropå Norge så står det i tidningen idag att de har lyckats identifiera de här ubåtarna i Karlskrona nu. De var norska. De har hittat årorna nu. Ja. Ja, vi ska inte ta upp den här tiden för mycket med prat. Jag hade nämligen lovat en dam i Motala att hålla på en minut innan Jan Mansjö kommer, för hon hinner inte in och titta nämligen. Nu kommer Jan Mansjö. Välkommen. Jan, kom nu. Ja, det var Jan Mansjö. Det är så fantastiskt. Jag står här och tittar på dig i direktsändning och så går jag in och ser. Ja, så är jag här. Varsågod, sitt. Ja, varsågod. Ja. Oj. Ja. Det kanske löser sig. Ja. Alltså vad det är gjort. Det där är... Du vill säga att detta är den stora skillnaden. Det här är den... Ett avspänt program här. Det här är kanske den stora skillnaden mellan Mansjö och Jarl Kulle. Nej! Han gör alltid sådär. Han gör alltid sådär, ja. Det är vi brukar... Så är det. Jag hörde inte för applåderna. Jag börjar bli... Ja. Vi har ju samma kostym i alla fall, ungefär i färgen. Nej, titta, jag har ju tittat på de andra programmen och jag ser... Ja. Jag trodde det var en mörk och bortskostym, men det är ju samma som... Ja, visst. Manchester, men du har ju lite... samma gamla slips som vanligt. Alltså, ja. Den kunde du byta. Det är tjänsteslips. Det är TV2s. Jan Geo har haft den förut, så det är inte så många som har sett den, så det är... Ja. Jag tog på mig rött nu eftersom jag är i Göteborg. Ja. Jan Mansjö, nu ska vi få komma till ordningen här, någorlunda i alla fall. Man skulle kunna fråga dig så här, vad har du för avsikt med det här programmet? Vilken roll är det du tänker spela upp nu? Din privata, den vet vi är svår att hitta, men ska du spela upp den roll som folk tror är din privata roll, eller den roll du vill att folk ska tro är din privata? Är det skådespelaren som spelar att han är skådespelare, eller... Spelar han sin roll som en skådespelare spelar sin roll som skådespelare eller som sin roll? Ja, det. Ja. Detta är vi spelar väl alla teater. Ja. Och, men särskilt då skådespelare måste ju då som du har vissa identifikationsproblem, identitetsproblem. Har inte du det? Jag? Ja. Ja, ännu har jag inte vaknat och trott att jag är Hyllan om du menar det. Så. Det här blir ju ett kort program. Ja. Det är allvarligt talat. Ja, men det är du tillhör ju de verkligt stora kända människorna i Sverige. Har du inte sådana här identitetsproblem? Att man, du vet inte riktigt vad folk menar när de ser dig. Är det den glade sångaren eller är det den dramatenskådespelaren? Jag var ju i början väldigt allvarlig. Men som du säger, om jag slappnar av ansiktet så här, så tror folk att jag är arg. Mm. Därför att jag ser arg ut, ögonen ligger så djupt, kanske, om det är det beror på, jag vet inte. Mm. Men så jag har alltid liksom varit tvungen att lyfta bort den här rynkan och så här för att inte... Mm. Och vara glad.
Och i och med att man kommer in i underhållningsbranschen och alla kommer att dunka in i ryggen. Så vilken är en skön kontakt människor emellan. Det är en direkt kontakt utan högtidlighet. Och det är ju... Ja, det är väldigt skönt att det är på det sättet. Du har inte lidit av det här så kallade kändiskapet då som du har levt med större delen av ditt liv? Nej. Det har jag faktiskt inte gjort. Det är klart att jag har en massa anonyma brev, men det får ju alla som uppträder i TV. Det får väl du med? Händer. Ja, ja. Men de är ofta positiva. Ja. Men identitet... Jo, jag skrev... Det är besvärligt. Nej, det är ganska skönt. Men jag skrev en gång i min dag. Enda gången jag egentligen är riktigt lycklig, det är när jag spelar teater. För då vet jag vad det är för roll jag spelar. För då har jag facit på hela utvecklingen av karaktären. Mm. Själv är jag ju... Jag hade något annat att säga där, men det har jag glömt bort. Mm. Men det här kändiskapet, du har ju varit utsatt för det till en grad att du för 10 år sedan... vägrade och intervjuade i veckopress och allt sånt där. Ta upp alla bekantskaper. Ja, nej, det har ju skrivit så enormt mycket om mig. Jag trivs bättre så här. Jag har inget... Då var det en enorm glädje att få vara med. Mm. Det var ju... Jag led av en fruktansvärd entusiasm. Man ska kanske inte säga lida, därför att entusiasm betyder ju egentligen... Gud i dig, enteos, Gud i dig, med glädje. Jag ville dela med mig till alla människor som jag mötte, utav mina erfarenheter. Jag inte tro att skådespelaren är någon slags konstigt väsen, utan en vanlig människa med sina svårigheter och sina problem. Och det gick jag ut med och har fått mycket, mycket pisk för. Men nu, det känns inte så länge. Det är bättre nu. Det känns bättre nu. Och nu pratar du med veckotidningar och alla som... Nej, det gör jag inte. Det gör du inte. Nej, men det står, finns ju... En gång om året så brukar det stå en intervju i Svensk Damtidning. Men det är ingen intervju. Så nu, kära tittare, var in. Alltså, ser ni en intervju i Svensk Damtidning eller Husmodern eller sådär? Det är ingen intervju, utan det är gammal skåpmat som de pressar ihop. Men jag kan inte säga någonting emot dem, därför att de försöker alltid vara vänliga i alla fall. De har ju mycket livlig fantasi. Jag såg en löpsedel när jag gick hit idag där det står drottningen gravid. Hur kan de veta? Ja, hur kan de veta? Det måste vara hänt i veckan. Ja. Jag tyckte du sa att du skulle inte vitsa. Nej, nej. Ja, det var det går ju tyvärr inte. Ja. Ska vi tala om nu vad Jan Mansjö är aktuell för just nu? Du spelar på Dramaten, lilla scenen, och på stora scenen är Jarl Kulle. Ja, vi har aldrig kommit tillsammans. Vi träffades häromdagen. Det är det med lilla och stora scenen. Jag tycker du det är symboliskt på något sätt när det gäller er två? Det var dumt sagt. Men det roliga var när jag träffade Jalle, när de höll på, de hade ju nästan hela teatern, både stora scenen och den stora första repetitionssalen och allting. Och då sa jag, Jalle, vad håller ni? För att vi höll oss på, vi är ju bara 3 stycken. Mm. Det är Lars Amble, min hustru, Marie och så jag. Mm. Och så Gunnar Lindblom som regissör. Vi åkte bara, kom in i växeln, tog hissen upp, allra högst upp, och sen gick vi. Och upp till 4:an och repeterade där, för det var den enda platsen som var ledig. Då sa jag aldrig, vad repeterade du på 4:an? Det är lite för lite för dig, räcker gesterna? Jag menar, de slår i väggarna. Och så är du aktuell i en film som heter Fanny och Alexander. Som nej, nu... Fanny och Alexander. Ja, vad sa jag? Fanny. Ja, Fanny. Ja, den fick ju Oscars också. You know, Fanny is something else. Ja. Och den har du inte sett? Nej. Jag var tvungen att eftersynka en entré där det var Jalle och Börje Ahlstedt och jag. En fruktansvärt bra scen egentligen. Och då började jag få se hela scenen. Ja. Det var bara speciellt i själva entrén när det krafsade på golvet. Och så började jag få se scenen, och därför jag kommer ihåg när kameran var på Jalle och jag satt
som biskopen där, och de försöker övertala köpa hem eller övertala mig att lämna tillbaka den kvinna jag har gift mig med, som jag ju misshandlar. Och då satt jag och tittade på när han spelar ut med mig. Han skäller ut mig. Det finns inte den här 3-timmarsversionen, men det kommer. I 5-timmarsversionen måste ni vara med, och i tv kommer det väl. Och då tänkte jag, du var en jävel och var bra. Mitt under inspelningen alltså. Mm. Ja. Men om jag var Ingmar Bergman skulle jag bli lite sur. Jag har en skådespelare som inte ens går och ser filmen. Som har fått Oscars och är världsberömd. Ja visst, nej, det är klart att jag kommer att göra det så småningom. Ja. Det är en ganska grym roll du gör. Ja, de säger, mina bekanta vill ju inte hälsa på mig. Det måste ju väl ligga någonting i det. Ja, hoppas det är därför. Ja. Ja. Ja, det här betyder ju också att du är enormt känd utomlands. Får kanske roller nu i Amerika och ja, runt om. Ja, det finns så fruktansvärt mycket bra skådespelare utan arbete. Ja, men finns det inte någon som heter Bergman Stjärna som har Ja, men det är jag väl ändå inte. Det är väl? Ja, inte i den utsträckningen. Ja, ja. Inte den utsträckningen. I alla fall så är det ju inte din första film. Du börjar ju väldigt tidigt att filma. Och för er som inte kommer ihåg hur Jan Malmsjö såg ut för, vad blir det, 50-60 och 30 år sedan, så kan vi visa en liten sekvens ur en film som heter Marianne, där du spelar mot Carlqvist. Margit Carlqvist. Carlqvist, ja. Ja. Och den kommer nog här nu. Var ser jag det någonstans? Du ser det här. Tycker de så otäcka ut? Nej, jag blir i alla fall inte officer. Inte med två såna här förlamade fingrar. Det är synd att du aldrig kan lära dig skjuta ordentligt så farsan är väl liten. Tänk om farsan och morsan såg oss som en hägring där nere i Paris. Nej, det spelar ingen roll förresten. Morsan skulle inte tro sina ögon. Nej, det här håller vi inte. Om några veckor börjar studentskrivningarna. Om vi kör engelskan en timme nu så ska jag göra ordning några mackor så vi kan checka sen. Mm. Det är fantastiskt bara det. Och slippa kalopsen nere på hushållsskolan. Ja, det slutar som alla svenska filmer i sängen. Som ja, men hon låg ju ensam tyvärr. Ja. Sen är det ju faktiskt, har jag räknat ut, troligen den artist i Sverige som har varit mest med i tv. Vet du hur många tv-program du har gjort? Fram till och med 1953. Det har jag någon anteckning om här, tror du. Någon har räknat här. Det finns en kille nere i Skåne som heter Jörgen Larsson i Skurup som håller på tydligen och doktorerar på Jan Malmsjö. Han har tagit reda på allting. 213 tv-framträdanden har du gjort från 1956. Det var väl då tv började. Så gammal är jag. Ja. Ja. Till och med 1983. 213. Ja. Och Jan, du ska få se här, förstår du. Jag har vår dekoratör här som också tillhör dina fans. Han heter Johnny Törnqvist. Han har hela dagen jobbat på en liten present till dig som kommer nu här, hoppas jag. Som ser ut så här. Om du reser dig upp så ska vi se om vi kan veckla ut den här. Här har du, höll jag på att säga, ditt liv, men det är det inte. Det är bara dina tv-framträdanden, alla de här. Va? Inte undra på att jag känner mig trött. Så här ser du. Började 1956 med julgransplundring. Det är den 5 januari 1956. Ja. Och fortsätter fram till 83 här. Ja. Här finns väl en del som du kanske vill ha ogjort. Mysingen motell och vad det nu. Nej då. Nej, då skäms jag inte för. Nej. Och ja, du har varit med i alla möjliga. Halv sju. Var du med i alla halv sju förresten? Ja. Jaha. Följ, och N.P. Möller och... Ja, Plattparaden och Aktuellt, Småstad, Trasig Änglar, det finns överhuvudtaget i alla tv-program. Ja. Den här tänkte vi förera dig och du skulle ha den på tåget hem till Stockholm. Får jag ner den här? Ja, jag vet. Tanken var att du skulle sätta upp den utanför Dramaten imorgon bitti. Så att alla dina kollegor får någonting att glädja. Så. Ja. Kaskad, kommer du ihåg det? 1962. Oh ja, visst minns jag den. Var det inte den som vann? Jo. Vann guldrosen i Montreux, tror jag. Åke Falk. Ja, just det. Betyder inte det väldigt mycket för dig, Åke Falk, och det här programmet Kaskad?
det betyder naturligtvis väldigt mycket, därför att det var ju det på något vis som presenterade mig för svenska folket. Ja. Trots att jag har hållit på så ohyggligt mycket längre. Ja. Och även med teater. Jag kom in på Dramat och Lepskolan 1950. Mm. Men det... Vi ska spela upp en liten bit ur det här kaskadprogrammet. Det är... Du sjunger en låt som Gösta Ekman brukar sjunga. Så här ser det ut. Jag kommer från en festlig bal med lite glad man ser. Bland damerna jag gjort mitt val, barterna jag tillver. Först bjöd jag upp en täckblondin, gudomlig valsen var. En växt som hindens späd och fin, en kyss i sviga dag. Att det vara med om slika man i dig för ljusande. Om man får en skvätt champagne blir allt berusande. Att det vara med om slika. Där var du 10 år äldre än från, nej, jo, från filmen räknat, från Marianne. Det var, ja. Den här mångsidigheten nu som kännetecknar dig, du anses ju vara Sveriges mest mångsidiga artist, många som säger, kan också vara någonting negativt. Va? Är det inte så att vissa sådana här finsmakare inom den dramatiska sidan tycker att den är manssång och dansman inte så bra, man ska nog syssla med Shakespeare bara och... Ja. Har det varit lite negativt för dig det här? Att jo, på den tiden var det det. Det var det. Men nu vill ju alla vara med i de lättare sammanhangen och sjunga och sådär. Men det är klart att man fick på huvudet. Men trots då att du är så, sjunger och dansar och kanske är bäst på det hela Sverige, så du har aldrig fått den där stora musicalrollen på Oscarsteatern som flera av dina jämnåriga har haft. Vilka flera? Jalle och ja, det är bara en. Ja, Ernst Hugo nu. Ja, just det. Ja, just det. Det var ju, jag skulle gå och se den och blev upptagen på teatern. Ja. Men jag såg ju tv och han sjöng ju enormt bra. Ja. Det trodde jag faktiskt inte. Du borde alltså egentligen vara den som hade gjort de stora musicalrollerna på Oscarsteatern. Varför då? Ja, det är för Jalle var ju där och gjorde dem, så att det. Ja, men du är lite bitter kanske för att du... Nej, inte ett ögonblick. Jag har fått min beskärda del. Ja, det är bara en fråga. Ja. Du har ju i så fall ingen sån där riktig hobby att söka tröst i. Du spelar inte tennis och sysslar med någonting. Du har bara ditt teater. Nej, det har jag inte. Jag... Hobby jag har... Men du sparkar inte boll? Nej, tyvärr. Nej. Spelar inte tennis? Nej, bollsinne tyvärr, det saknar jag. Men därför älskar jag bollspel. Jag älskar att se tennis, jag älskar att se fotboll. Vad heter ditt lag? Malmö FF. Jaså? Ja. Vad heter ditt? Ja. Gais damlag. Ja. Jag skulle inte se så glad ut om jag var du. De fick ju på nöten häromdagen. Men det med fotboll, ja. Du menar att det här fyller dig med ett stort intresse? Ja, jag växte ju upp i Malmö. Ja. På 40-talet. Med det lag som jag... Med Gripen Bengt, han var 2 lortar hög. Mm. Så, denna lilla man i detta stora mål. Och så stor mål, va? En enormt fin man. Och så var det Malmström på högerbacken och...
Och så Erik Nilsson som på den tiden, han var västerback, mm. på den tiden var över 30 år. På den tiden på 40-talet. Nu kan de ju nå 30-årsåldern. Mm. Då var det någonting alldeles enormt. Och mm. var bra. Alltså, och så sen Kjell Rosén. Mm. Kjell Rosén på högerhalven. Sven Gertsson på centerhalven. Som alltid var, han var en grym pojke, men det är en snäll man egentligen. Och så Ingvar Gärd, som jag vet ingen som sprang så vackert som han. Och så hemliga Todde på höger yttern, Kalle Palmer på höger innern. Här, nu vet ni varför han aldrig har gjort de stora musikalrollerna, han går på fotboll istället. Jamen. Ja, jag vet ju det här, Jan, att du är kolossalt intresserad av fotboll. Så nu ska jag fråga dig, vet du vem det här är apropå fotboll? Den här tjejen. Jag såg ju henne när jag kom in, men jag tänkte, det kan väl inte vara möjligt? Jo, det är möjligt. Pia Sundhage! Ja. Jag vill säga. Du gjorde 3 mål på Gais häromdagen. Ja. Och hon får ändå vara med. Ja. Vad mera är, hon gjorde 1-0 mot England. Och ja. Det är vår andra studioman där. Ja, det är. Ja. Nu, för er nu som tittar på undrar Pia Sundhage, har vi aldrig sett och talat om. Ska vi spela upp det här historiska målet? Jag har sett målet? Det. Du har sett det. Jag satt, det var strålande vackert i Stockholm och jag satt inne och tittade på denna landskamp. Ja, och nu kommer det här målet, det här berömda målet mot England i lördag. Nick! Ja. Jag har Pia berättat för mig att hon gillar Jan Mansjö. Och vad Jan Mansjö kanske inte vet, jag har gett henne 300 kronor för hon inte ska säga farbror. Men, till mig? Ja, hon har sagt, du får säga farbror till mig. Vad Jan kanske inte vet är att Pia sjunger faktiskt. Och, det vet jag visst. Så du vet det också? Hon peppar ju hela laget. Hon sjunger gitarr. Har du gitarren med också? Nej. Hon peppar ju hela laget innan de ska in och spela. Gjorde inte så det? Det har stått i tingarna i alla fall. Hon har en låt som av Paul Simon. Vad heter den, Kurt-Erik? Den heter El Condor Pasa. El Condor Pasa, ja. Den brukar Pia sjunga. Nu är det så här, den kan ju alla människor. Så den kan jag själv sjunger. Ja. Ta nu en handmikrofon där, får vi se om du kan hänga med Pia. Ska jag vara med och sjunga? Du kan ju försöka. Ja, visst jag. Ja. Har du sjungit den någon gång? Jag har sjungit den i tv en gång för många år sedan. Men du vet, jag och texter, vet du. Aha. Du kan hänga med dig. Vi kan försöka. Ja. Passningen är din. Ja. Där har du den. Ja. Jag vet, men förlåt, vänta lite. Är det Sparrow and Snail va, först? Sparrow and Snail. Sparrow and Snail, ja, men då tror jag. Hammer och nej, ja. I'd rather be a sparrow than a snail. Yes, I would. If I could, I surely would. Mm-hmm. I'd rather be a I'd rather see.
Yes, I would. Oh, yes, I would. If I only could. If you only could. I surely would. Jag menar inte för mig, för jag reser hem ikväll, men jag tänkte för Gitex. För grammofonproducenterna menar jag. Ja, de lyssnar nog. Det var väl fint att du fick uppträda i TV tillsammans med Europas bästa fotbollstjej. Ja. Det är inte många som får den chansen. Ja. Du kan ju bli lite känd på det här. Ja, det är skönt att du tar in lite ungdomar. Ja, men det var väl kul att träffa Pia. Ja, det var det. Ja. Ja. Nu ska du. Har du sett de här programmen tidigare nu som har gått med Marianne Bernadotte och Alf Svensson och någon? Jag har ju bandspelare, så jag bandar. Ja. Vi har spelat varenda kväll. Så du har inte 42 utsålda hus på Dramatens Bålarsal med En sommardag av Slavomir Mrozek. Ja. Hjärtligt välkomna ut till lilla scen som vi har flyttat över på grund av publiktrycket. Ja. Det går med bussar till Stockholm och Göteborg, va? Och varje biljett kostar skattebetalarna 250 kronor, så ni vet. Ja, så det är lika bra utnyttjade. Ja. Du börjar platsa här nu. Du vet att vi har sådana här, man får bli riksdagsman när man kommer hit också, det bjuder vi på. Jo, det har jag sett. Ja. Om du tar plats i talarstolen, så ska vi få lite mera hum om dig. Inte där, va? Jo, där. Det står högern där, H. Nej, det är inte det. Jag sa, det är inte det. Nej, de heter Moderaterna nu. Ja. Det går ju till, som du vet, så här att jag ställer 15 snabba frågor. Och du får inte snacka. Utan bara... Han har fattat det här. Det är bra. Är du klar? Då är vi. Är skådespelare större egoister än andra? Vi har inte hela dagen på oss. Får inget snack. Ja, så var det. Ja. Bör offside-regeln tas bort i fotboll? Jaha, det blir grejer det. Åtminstone i... Nej, vi snackar inte alltså. Ska själva fan vara Dramatenchef? Ja, men, det klarar han aldrig. Hej, då vet vi det. Bör tv-programmen avslutas med att prins Bertil sjunger nationalsången? Ja, Alltså... Nej. Jo... Jag måste... Nej. Självklart! Ja, det är bra. Jag menar, för jag har hört om andra program där du har sagt, jaha, du har hört honom sjunga. Jag har sjungit tillsammans med honom, i duo. Ja. Han sjunger ut, det är mycket trevlig karl. Ja, men det är det jag har sagt hela tiden, har ni hört honom sjunga. Är teaterrecensenter människor? Ja, bra erkännande, tycker jag. Ja, men visst är de. Är 29 från 76-47? Förlåt mig. Det var en test där. Är 29 från 76-47? Jag valde bort matematik i skolan. Nej. Vad tror du? Ja. Det var jag. Ja. Ska Sveriges pensionärer varje dag få en gratis sup? Självklart. Om de dricker. Man ska inte tvinga dig. Tycker jag inte. Ja. Förlåt mig, tog ni upp den applåden själv eller fick ni tecken? Inget tecken? Nej. Då ber jag få tacka så här. Ja. Är Dynastin en bra tv-serie? Ja. Är danskan ett vackert språk? Så. Men det är trevliga människor. Ska Sverige införa republik? Alltså,
alltså, vi har ju inte hela natten på oss. Klockan är 4:04 nu. Har du gått så lång ja. Tid? Nej, men oj. Ja. Ja, ja. Det var republiken vi skulle avgöra nu här. Enkel röstning. Nej. Ja. Vad ska du ha nu då? Ja, nej. Ja. Det var ju klara. Jag är tvilling till min natur, va? Ja. Jag får göra så. Ja, ja. Jag är mycket trevlig tillsammans med mig själv. Ja. Ja, men han blir perfekt riksdagsman. El utsångare, människoplågare. Nej, du minner på fjärde timmen, ja. Ja. Och till sist, är kvinnor intelligentare än män? Ja. Ja, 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 ja. Ja, men man får ju faktiskt veta lite grann om vederbörande genom de här ja och nej frågorna. Även om nej, det men jag kan bara svara för mig själv, just med kvinnor. Min hustru det är en enormt intelligent kvinna. Mm. Hon var... nu sitter hon hemma och börjar svettas. Ja. Skål Marie, min älskade. Därför att hon var sekreterare i Seco. Och när Jakob Palme avgick så ville de ha henne till ordförande. Men det ville hon inte. Mm. Så det, och det är det enda fina teaterchefslöfte som jag känner. Nej, men sluta med det där nu, säger hon. Ja. Du kan få bli teaterchef här i Göteborg. Här kommer de och går som spårvagnar. Är du född i Lund? Vet ni det nu, alla som tittar? Det kanske ni visste förut. 1932. Hade du sånt där artistiskt påbrå hemifrån? Eller är det någonting du... Ja, lite grann kanske. För att mina föräldrar var... De var amatördanspar, men de reste i folkparkerna på somrarna och dansade. Oh. Och styrde ut sig. Så jag gjorde min debut faktiskt som 4-åring. Och gjorde sukes. Därför att jag stod alltid i kulissen och tittade på när farmor dansade. Ja. Och då hade jag en liten tyrol. Jag var ju så hög, 4 år. Så kanske. Och så med en tyrolerhatt och med en fjäder som var precis lika lång som jag. Så det var ju inte jag som gjorde sukes, utan det var fjädern när jag sprang tvärs över så där. Så fjädern stod som en båge så här bakom det. Och det var när min far stod framme och skulle annonsera nästa nummer. Och då sprang jag över fort och det blev ett jubel. Och han stod där och du vet, skådespel, man började känna efter jubel. Vad skrattar de åt? Men, och tittade sig runt och sen sprang jag tillbaka igen och det var jubel till och han blev mycket störd. I alla fall så kom du till Stockholm när du var 17 år ja. Och hamnade så småningom på Dramatens vedskola tillsammans med Gunnar Hellström. Som kommer nästa lördag. Som kommer nästa fredag, ja. Nästa fredag, ja. Raskenstam själv. Ja, ja. Men det är ju bandat, ja. Det är bandat. Mm. Ja. Han var hemma från Amerika i 2 dagar. Ja. Du har ju varit mycket här i Göteborg sen du kom ut från Dramaten. Nu hamnade du här på Göteborgs stadsteater. Det måste ju ha betytt väldigt mycket de här åren för dig. Du fick göra väldigt fina roller. Ja, fick jag. Den första i Sverige som sjöng Brell. Det var jag. Du var här i Göteborg. Vem var teaterchef här då? Karin Kavli. Ja. Mm. Du gjorde stora. Vad var det bästa du gjorde här tycker du då? Under den tiden? Ja, det är svårt att gradera. Men vad som var skojigt, vad som förde vidare, därför att jag blev enormt teatertrött. Mm. Och det sista vi gjorde, det var ju 2 åsnor av Lars Forssell och Rottan Rådström. Och då sjöng jag ju Snurra min jord. Och med all den ungdomliga inlevelse och utlevelse som jag var mäktig då. Och som de intelligensian inte trivde så bra med, men folk i allmänhet tyckte väldigt mycket om. Mm. Och det var... Det var på den tiden du uttalade i tidningar. Ja. Du sa i en intervju att det är 3 faktorer som hotar en skådespelare. Alkoholism, kontrakt med Sandrev eller att bli idol. Ja, det har du kanske... Är det, har jag sagt det? Jag har sagt det, ja. Jaha. Det står i tidningen. Jaha. Ja, ja, nej, det är nog Jarl Kulle, tror jag. Idol har du blivit. Och Sandri har du varit. Och ja. Du var ju på Skala och stoppade världen 1963. Ja. Var det och vad var det första? Alkoholism. Ja. Det har du ju också klarat. Ja. Ja. Men Sandri, ja. Där föll du. Där. Mm. Föll? Ja, du föll för dem. De kom med ett fint kontrakt antagligen. Ja, det var väl de som föll för mig. Ja, jag hoppas det.
vill jag helst se det som. Ja, jag förstår vad du menar. Stoppa världen då som 1963. Det var väl din milstolpe i ditt liv va? Som skådespelare? Det var det som skapade sabbatsåren. Ja. Jag stod ju 3 timmar på scen. Nästan ensam. Ja. Det var ju en väldigt massa flickor med i kören och så var det Anna Sundqvist som hade sin debut där. Mm. Och som gjorde alla mina olika kvinnor i den utveckling som Lilleman hade. Ifrån utfatt till att han skulle erövra hela världen men förlorade sin själ. Mm. Alkoholism. Det påminner mig, det jag tänker på Girov. Karl Ragnar Girov var min första teaterchef när jag började. Mm. Han... det var inte jag fått efter honom, men jag vet inte om det är jag som har sagt det där. Men han sa, blev tillfrågad, han kom ju från de akademiska kretsarna, visserligen sysslade han ju med teater genom att skriva pjäser, mycket bra pjäser. Men han blev av en journalist tillfrågad efter ett par år, hur är det nu från de akademiska kretsarna att komma med dessa bångstyriga skådespelare? Hur är de? Så här, jo, sa han, en tredjedel i alkoholister. Och en tredjedel är psykopater. Och en tredjedel har man ingen användning för. Det var Dramaten det som han ja, var på. Ja. Ja, du har ju varit där också. Du gjorde Hamlet 1974. Jag gjorde först Hölderlin måste jag säga. Det var en stor... Det var en jätteroll. Ja. Först Hölderlin och sen Hamlet och då trodde jag att jag skulle bli Vasariddare. Ja. Men då var de där och tog bort alltihop. Du har inte fått mycket. Nej, jag har inte fått det där. Jag är inte heller Vasariddare. Så det. Jag menar, egen framgång är bra men andras misslyckande är inte heller att förakta. Som kan göra så. Men, du har inte fått någon guldbagg och inget sånt där. Nej, jag når aldrig riktigt ända fram. Du är teaterns Fälldin med andra ord. Ja, men han blev ju... Ja. Han blev ju... Ni borde träffas. Tala ut om det här. Ja, sitta i långbänk ett tag. Ja, ja, men det är roligt det här. Bland det roligaste. Det är så svårt att vara rolig utan att vara fräck. Men... Försök. Ja, jag själv. Därför att jag skrattade så jag skrek. Du vet, de här... Mosebackmonarki. När det blev regimskifte. Och... Och då ringde, då var det Hasse Alfredsson som ringde upp till den dåvarande statsministern. Så, statsministern? Ja, Kina, det är Harry. Spelar du tennis? Den gick inte hem, nej, men då var det väldigt roligt. Ja. Han är ju känd från TV nu, Harry Schein. Ja, han borde ha suttit här och jag borde ha varit där. Ja. Han är ju både här och där tycker jag. Ja. Men det här, du nämnde någonting om sabbatsår och sådär. Ja. Det är du mästare på också. Men du reser till Japan och du reser till Nepal. Och, var det intressant? Indien var du ju också. Ja. Det är för att jag har alltid, redan när jag var liten då, i den här tidningen Aller så samlade man ju bilder från, jag kommer så väl ihåg, just Taj Mahal. Ja. Och då sa jag till mig själv när jag var liten, dit ska jag. Och jag kom dit. Och jag hade sån tur så att den kvällen jag var där, och det blir så fort mörkt, då var det fullmåne. Och det var då satt jag och mediterade framför, just vid vattnet. Och Ganges går ju bakom. Mm. Och det var fullkomligt stjärnklart. Och så denna måne, fullmåne som belyste detta vita Taj Mahal. Mm. Det var alldeles fantastiskt. Var det för att hitta dig själv då som du gjorde de här listorna? Nej, hitta mig själv. Ja, jag trodde du genomlevde någon kris då. Ville ja, men det gör jag varje dag. Jag börjar varje dag med en kris. Ja, jag tycker att... Idag har du klarat den bra, tycker jag. Nej, men jag försöker att undvika människor fram till att jag fått på mig mina själsliga kläder i alla fall. Men jag vaknar varje morgon. Jag är genomdeprimerad varje morgon. Vaknar med ångest varje morgon. Och måste sparka. Jag måste erövra dagen. Exakt varje dag. Mm. Och det kan vara jobbigt. Får inte glömma bort en sak när jag reser. Du var ju i Amerika och umgicks med Fred Astaire. Det är därför jag har den här med. Va? Ja, jag tog med det här också. Det är ett manuskript. Jag menar om vi skulle ha någonting att prata om.
här. Kan man se det? Ja, det tror jag. Jag går om, vi, om du... Jan Malmsjö dansar med Fred Astaire. Böjer den lite så där så... Ja. Så här. Hur var han då? Hur kom du att känna honom? Det kan man jag inte gifte göra. Barry Chase i mitten. Aha. Vet du att den går in nu? Ja, den är visad och klar nu. Mm. Mm. Den är bra. Okay. Du, hur var han? Du får berätta nu. Det är ju alltså det är... Det är en underbar kille. Han är precis lika rar, lika vänlig som han ger intryck av när man ser honom på scenen. Det är inte alltid det går ihop med skådespelarna, just det uttrycket. Men han var helt fantastisk. Vi åt ju... Han brydde sig om dig? Nej, han protegerade ju Barry. Barry var ju hans sista... Mm. Hans sista partner. Så att det var... Jag hade... Jo, därför att ingen, på tal om Amerika, ingen tror när jag säger att jag har sprungit New York City Marathon 1982. Vill du hålla upp den där så att det... Nej, håll den still så. Vi får se. Det är såna här potenslopp du håller på med. Vasaloppet och Vättern runt. Och... Ja, vad ska man göra när man blir gammal? Hur fort springer du i Vasaloppet? Det stod ju. New York Marathon. Det står ju här. 4:15. Och Ingemar, hur var han här för tid? 4:45. Hur är det med minnet då? Ja, men du är skådespelare, jag menar minne måste man ju jag? Ha. Ja, du är det. Du påstår det. Ja. Du måste vad har jag påstått? Att du är skådespelare. Du är på Dramaten. Nej, jag är gäst hos Hagge. Ja, nu. Men hur har du det med minnet? Det är ju så att vissa skådespelare har svårt med läxa och svårare. Hur är det för ja, dig? Ja, det har jag. Det har du? Ja, jag har jättesvårt med läxa. Hur klarar du det då? Jo, det är... Jag ritar när jag får en roll. Ja. Jag ritar replikerna. Först jag skriver dem för hand, uttalar dem högt. Och sen gör jag rebusar av dem, jag ritar av dem i den mån det går. Och så läser jag in dem på band. Ja. Har du mer i det där? Så går jag... Tyst med det. Så här, och så går jag och spelar det. Är det effektivt? Det är effektivt. Du vet, det är ju ofta så när man repeterar att man kan motspelarens repliker mycket snabbare än man kan sina egna. Mm. Därför man lyssnar in då. Mm. Vi tänkte testa ditt minne lite för att jag har bett Kurt-Erik Holmqvist, du vet han som dirigerade Bröderna Hurra till seger i Luxemburg och hans trio, att de skulle titta på lite såna här Jan Malmsjö-låtar. Ta nu den där mikrofon som ligger där. Ja. Så ska vi se hur mycket, om du kommer ihåg någon text från gamla. Det finns massor med låtar. Calcutta finns vid Ganges och Basel finns vid Rhen. Men all min stora kärlek den finns hos Madeleine. Man drömmer sig till Bagdad, man drömmer om Aten. Men alla mina drömmar de går till Madeleine. I hennes vackra ögon jag sjunker som en sten. Och sälja viskar min Madeleine. Jag har skrivit texten själv. What kind of fool am I? What do I know of life? Vi tar en ny då. Ja. Vad säger du om den här då? Ja. Har jag sjungit in den? Jag kan vissla den. Ingenting. Ja. Mother Goose. Nästa skådespelare.
jag fick nysse, vilken kyss är som poesi. Si, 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 Katarina. Ah, med en miss, miss. Ja, det är detta som har skapat min berömmelse. Innan jag, strax innan jag började så ringde en dam och sa: kom ihåg att Mansjö måste sjunga den här. Ja, vilken var det nu? En sång en gång för länge sedan. Ja, en sång en gång för länge sedan. Men det är väl samma. Har du rätt tonart för den? Ska jag ta hela? Nej, nej, nej. Nej, det har vi inte tid med. Det är ju direkt sändning. Min barndomsstad är sig lik. Kanske bara mer trafik, men ändå blir den aldrig någonsin densamma. Den var din och min för länge sedan, men det var då. Nu är det redan en sång, en gång för länge, länge sedan. Stå här och drömma om dig och mig för länge, länge sen. Spegel. Ja. Pratar du? Ja. Jag ser ju inte en människa nu. Därför tänker jag, vad ska du göra? På, jag ska ta på mig mina linser. Så att. Uh-huh. Right. Pratar du? Ja, nej. Det här är inte radio, det är tv. Det här är bra som det är. Det här blev ju aldrig det riktigt program som vi hade tänkt från början. Ja. Hur går det? Jag tänkte innan klockan försvinner fram till 8:30 här, vi skulle hinna prata lite ett ord om dig på ett annat plan. Det är ju så att du har funderat mycket över livet och grubblat en hel del, och du har sagt i någon intervju, nu kanske det är lögn, men du har sagt att livet här på jorden är ett helvete. Stämmer det? Det är inte bara jag som har sagt det. Men du har sagt det? Ja då, jag tycker det är... Men är inte det ganska djärvt påstående? Det är väl många som är lyckliga i alla fall. Därför att de gör sig sådana, tror jag. Därför att som grundprincip tror jag att det är... Så upplever du? Så upplever jag det. Men jag säger också så här, att livet är alldeles för kort för att man inte ska försöka göra något stort av det. Och det är ju därför som religionen finns till. Alltså jag bara satt på i tillvaron på det här sättet. Det är ganska meningslöst, därför måste vi skapa. Hur får du trösta? Det här måste ju vara ruskigt att gå omkring. Ja, just nu är det. Men hur får du det att fortsätta? Om du har den inställningen, menar, vad är det som ger dig tröst? Arbete, är det här det att vara arbete, älskad? Arbete, ja. Mm. Människokontakt. Värmen mellan människor. Det Du tillhör ju faktiskt de få människor här på jorden som vet hur gammal du ska bli. Ja. Det har du sagt. Ja. När jag var i Indien, jag var väldigt deprimerad. Allra först så var jag uppe då i Nepal, i bergen i Kathmandu. Och där gick jag in till en gammal man. Han måste ha varit 150 år, som satt med stor förståelse och tittade i mina händer.
Och så sa han, ni är antingen advokat eller skådespelare. Bara det. Men sen frågade jag, och jag var inte på riktigt god fot med mig själv och tillvaron. Så jag frågade om, kommer jag ta livet av mig? Då tittade han och så bara skrattade. Så det finns inte skymten av självmord i de här linjerna. Men han sa att jag skulle bli 87 år. Sen var det i samma stad, i den rosa staden, vad det nu heter, där som gränsar till Taj Mahal. Där var, jag hade en bungalow alldeles för mig själv. Och där kom det in en yogi. En riktig sån där med mysticism och allt. Han berättade hela mitt liv. Han berättade att min mamma var död. Han berättade hur många barn jag hade. Han liksom till och med fonetiskt formade ljuden på några av barnen. Och det var, han sa att jag skulle bli 85. Och han sa att jag skulle vara aktiv till 85. Du tror och det? Du tror? Jag hoppas det. Ja, jag tror på det. Och jag hoppas att det ska vara så med mig som med Carl Gerhard. Som Olof Lagercrantz, han skrivit bland vackraste jag har läst om någon som har dött. Olof Lagercrantz skrev om Carl Gerhard, han dog mitt i språnget. Och det är så jag hoppas att det ska bli. Så att man inte tynar bort. Jo, men då har du någonting att tro på i alla fall. Som ger dig tröst och lyfter dig lite, va? Oh, ja. Sen finns det ju en annan sak, och det är ju att förbluffande många människor i det här landet tycker om Jan Malmsjö. Ja, du, det där, vi talar om det där. Jo, jag måste berätta det. Det var Marie som påminde mig om det. Jag hade alldeles glömt bort det, och det var ju synd. Men det, vi bodde på Tegnérgatan. Och vi hade en liten hund, och det var söndag morgon. Jag skulle ut och lufta den lilla boven, och det var tidigt söndag morgon. Det var mycket vackert väder. Och jag kom på gatan där, och den enda som också var ute och gick, det var en liten äldre herre i 65-årsåldern kanske. Och han stannade och tittade, var en trevlig liten hund. Och så började han prata med mig. Vi stod pratade ganska länge, och så kom Ludde då upp och krafsade på honom och sa, ja, du är en sån trevlig liten hund, och ja, du har en sån trevlig husse. Sa han om mig. Mm. Och så stod vi och pratade lite, så stannade och tänkte, ja, men det var väldigt vad ni var lik Jan Malmsjö. Vad heter han? Vad ni var lik Jan Malmsjö. Ja, sa jag. Så fortsatte vi prata. Nej, det är alldeles förskräckligt vad ni är lik Jan Malmsjö. Ja, sa jag, de brukar säga det. Jan Malmsjö, ja, tänk honom kan jag inte med. Ja, det var väl ingenting att applådera. Vänta. Men och så säger jag, han ska göra sig till för alla kvinnor och för men så fortsatte vi prata, vi kom in på teater bland annat och underhållning där han hade fel. Och jag rättade honom, så sa han så, ja, ni kanske förstår det här bättre än jag, känner till det här bättre än jag. Vad sysslar ni med? Så jo, jag håller på lite i det där, så gamet underhållning och så. Ja, så har jag sett det någon gång. Ja, det vet jag inte. Ja, vad heter ni då? Då tyckte jag faktiskt synd. Jag heter Jan Malmsjö. Min hustru tycker förskräckligt mycket om er. Det finns så väldigt mycket mer jag skulle vilja prata med dig om. Men nu är det så här att det enda vi har förberett här, det är en herre i frack. Ska vi försöka hinna med den? Det är faktiskt det enda vi har repeterat. Det enda vi har repeterat. Vi försöker. Det här är första gången jag sjunger offentligt på hela året. Ja. Jag ska göra en LP nu, och det här ingår den. Det är Hasse Ekman och Johnny Bodes visa. Som de skrev på Gösta Ekman. Livet är så tjusande, så underbart rikt, brusande om bud. Det leves rätt. Så glöm allt trist och vardagsgrått, allt tråkigt och fult, allt dumt och smått, så blir allting så lätt. Klä dig liksom jag i frack och leende min.
och lägg bort din trista spleen. Det hänt mig många, många gånger att unga dagar ömt jag kyss. Jag har ej runt motstånd, det är blodsockat tak. För jag var en herre i fräck. En kväll på maskerad jag mötte en flicka som var ganska nätt. Och jag henne fråga, och hon svarade tack. För jag var en herre i fräck. Ja, jag har vunnit så många segrar och hjärtan har jag satt i brand. Ty det är min passion. Det finns ingen som är vägrar en kyss eller två på hand. Titta där. Jag skrattar och ler och jag tar och jag ger dem allt. Låt dig pardon. Jag har förlorat mina pengar. Mina smycken har jag sålt, men allting kan jag mista. Det gör ej ett smack om jag blott får behålla min frack. Alltså, jag får gärna ställa ifrån dig den nu. Ja, de drar alltid över på Aktuellt, så vi ska också dra över det. Jag tänkte du skulle få den här istället för blommor, om du kan böja den. Du är ju sån där hurtbull. Jag har spräckt vänster armbåge och jag ska ju operera den. Så. Ja! Mm. Det här var jättefint, Janne. Det blev aldrig det program jag hade hoppats eller trott. Det blir ännu bättre och roligare för mig. Jag hoppas du har haft trevligt. Och nu är det, ja, en sån underbar publik. Och nu, mina damer och herrar, nu är det slut på tv-programmet härifrån jorden. Nu kommer Kjell Lönnå från Sundsvall. Tack för det.